Okej, nej. Jo, nu blir det del 2 med dina rygg. Ja. Jag börjar bli van. Jag behöver inte skriva. Okej igen. Här, upp, fort. Kom igen. 1, 2, det var så loppet här. Spring ikapp då! Hon sprang rakt in i väggen. Det går inte stopp. Okej, nu. Ja. Men här kanske är smart ass. Här. Här. Den där kommer tas bort om jag får min rätt. Mycket bättre. Okej, nu blir det fortfarande. Det är samma. Del 3. Ja, del 3. Det är pauser men nu då. Nu är det bara pauser. Okej. Vi är duktiga. Vart är morgonen? Vänta, men ställ dig på ryggen. Det här är våra berömda kliva på sig.